Förra Barca-spelaren inlagd på sjukhus. Biten i könet av en hund. Vi har hört talas om ovanliga skador i fotbollsvärlden. Den spanska målvakten Santiago Canizares missade VM 2002 efter att ha tappat en flaska aftershave på foten. Och den engelska mittbacken Rio Ferdinand skadade en sena när han sträckte sig efter fjärrkontrollen. Men frågan är om inte Carles Perez tar hem priset. Den förre Barcelona och Roma-yttern blev nämligen inlagd på sjukhus efter att ha blivit biten i könet av en hund. Olyckan ska ha skett på en promenad när Perez försökte sära på sin egen hund och en annan som gick till attack. Spanjoren missade sin nuvarande klubb Aris Thessalonikis Europamatch och ska enligt Marca ha behövt 6 stygn efter attacken. Men nu vill vi veta från er, vilken är den konstigaste skadan ni har hört talas om?